Och vi har sett dem kämpa varje vecka under hösten. Och ikväll så koras den allra första vinnaren av Biggest Loser VIP. Ja, det är kväll det gäller. God morgon, Anna Bolin, programledare, Mikael Ahlsten, tränare. Tackar. God morgon. Grymt spännande. Ja, det, ja verkligen. Det, och det kommer bli en rysare ikväll, det kan jag lova. Så ja, men hörni, vilken säsong. Första gången vi kör VIP-arna. Ja, det har gått över förväntan, verkligen. Jo, det har det. Det har varit superintresse och det är ju väldigt häftigt att följa de här deltagarna. Jag tycker att det visuella är ju en sak när man ser vad som händer. Det mentala är ju en annan sak, men det medicinska, eftersom vi gör kontinuerliga läkarkontroller, det tycker jag nästan är det häftigaste. Hur mycket som kan hända på ganska kort tid medicinskt, alltså när det handlar om hjärtan, vad man kan sluta med för typer av mediciner, diabetes som kanske försvinner, det tycker jag är riktigt häftigt. Jag tänker på, du måste ha tränat många personer genom åren som har haft varierande liksom inspiration och liksom vad säger. Men vad säger du om de som har varit med i år? Har det liksom varit lätt att få med dem på tåget eller har du fått kämpa? Alltså jag tycker inte det har varit annorlunda. Jag får frågan ofta så hur det är att träna de här kändisarna jämfört med det man då kallar för vanligt folk. Och jag tycker verkligen inte det är en annorlunda. Träningen har en förmåga att liksom ta bort de här lagren, det här, filtrera fram den riktiga människan. Och just den här utmaningen som just träningen innebär är att man blir lite sårbar och man blir äkta där inne i gymmet. Så för mig har det varit ganska enkelt faktiskt. De tre finalisterna då, vad kan ni säga om dem? Ja, oj. Alltså det absolut roligaste är att de är så himla olika varandra. Alltså motivationsmässigt, vart de kommer ifrån, vart de började och ja, sen då vart det hela slutar i finalen. Så rejäla förändringar. Alltså folk är nog inte riktigt beredd på vad som har hänt. Och det är faktiskt en rejäl skräll sättet som Lollo faktiskt fixade den här finalplatsen. Det var ju en tävling, alltså man ska cykla i 24 timmar. Jag vet inte om varken du eller jag hade pallat det egentligen. Nej, men gjorde de det på riktigt? Ja. Jag trodde att jag läste fel. Nej, 24 timmar sitter du på cykeln och hon cyklade ju över 30 mil. Vi kan titta på hur det såg ut. Börja cykla! Go, go, go hörni! Kör hårt. Vi ses om 24 timmar. Lollo, du har cyklat 31,5 mil. Grattis, du vinner. Du är i final i Biggest Loser VIP. Wow. Galet, 24 timmar. Ja, det är ju helt galet. Och jag tror att alltså, när man har följt Lollos resa så var kanske alltså, det var en skräll. Att det var hon som cyklade allra längst. Jättehäftigt att se. Och då fixade hon en direkt plats till finalen. Wow. Det är så häftigt, verkligen. Micke, vad vill du lyfta fram? Ja, alltså, jag fick ju en favorit i Morgan som alltså inte gillade någonting med varken mig eller träning. Det var ingenting för honom och det var bara snusen han tyckte var liksom, det som var bra med Biggest Loser. Och lite veckor in i programmet sen, då slet han upp en tung säck, la den på axlarna och började rusa upp för en backe och planerade Vasaloppet kort därefter. Så det glömmer jag aldrig, hans utveckling alltså. Ja. Ska vi kika på det också? Det, ja, gärna. Bra teknik, Lollo. Kör! Bra, Lollo! Ja! Anna, fort. Bra. Kom igen, Morgan. En av dem som jag tycker visar riktigt intressant och fascinerande utveckling är Morgan. Och så springer du nu, Morgan. Tyck då. Han tar sig an träningsutmaningarna med en helt annan inställning än första dagen. Ja! Ska det vara någonting, eller? Oj. Släng den bara. Så. Ner med den. Och så kommer vi ner snabbt.
Fighting spirit. Såklart. Det här visar att man verkligen dras med i det här tänket och viljan att träna förstås. Mm. Påverkar det hela teamet? Ja, alltså som jag sa det, alltså, vi måste ju sätta oss och cykla 24 timmar, Micke. Det kan vi, alltså, vi borde ju göra det, egentligen. Borde vi det? Ja, vi borde. För någon välgörenhet eller någonting. Ja, precis. Ja. Men, alltså, Morgan, han avskydde skolgympan och har aldrig gillat att springa och inte förstått liksom, varför ska man springa, vad är det bra för? Och sen så står han där och säger, men jag börjar fundera på om jag ska köra Vasaloppet. Den utvecklingen är ju otrolig. Men vad tror ni då om möjligheterna för de här som har varit med och liksom att fortsätta på den här hälsosamma nivån nu, liksom, nya livet? Ja, det är ju det som man verkligen hoppas på. Mm. För det handlar ju snarare om en livsstilsförändring än att gå ner en massa kilon. Att ändra sin livsstil. Och de verktygen får de verkligen med sig. Och som jag upplever så är det flera som har anammat det här. Vi kommer ju få träffa samtliga deltagare idag. Det är ju inte bara finalisterna ikväll. Så man får se alla, hur alla har kämpat. Och alla har ju verkligen försökt anamma konceptet och försöka applicera det på sitt vardagsliv, så att säga. För det är väl då det svåra börja när kamerorna har slocknat. Liksom. Att få in det här i liksom måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Liksom. Ja, men exakt. Alltså, jag brukar alltid säga det att om inte vi går in för att förbereda för liksom, det riktiga livet och den mentala biten, då är jag som tränar ju inte mer än ett träningsprogram i sådana fall. Utan man måste verkligen se varje person och vart det var problemen uppstod och sen lösa det pusslet. Ja. Hörni, stort tack för att ni kom hit. Tack. Tid och plats ikväll, måste vi säga också bara. Ja, 21.00, sjuan. Det står mellan Runar, Sögaard, Anna Bok och Lollo Lamotte. Wow, vem vinner då? Alltså, det är bara slå på sjuan ikväll. Den som har gått ner mest. Bra svar, tack för Micke. Åh, vad spännande. Självklart så ser vi finalen av Biggest Loser VIP ikväll. Nu